Stefan Billborn, upptaktsträff 2018. Det är inte mycket kvar av försäsongen, det är bara en match som återstår. Vad säger du om försäsongen så här långt? Att den är som en försäsong är ibland, att det är blandade graser. Men att jag tycker att vi har tagit steg hela tiden. Ibland kanske större steg än vad jag trodde från match till match där. Men ja, det var en ganska bra försäsong på många sätt. Vi gick ju in i försäsongen med mycket skador. Men vi har inte fått speciellt mycket liksom nya skador under säsongen. Vilket är väldigt, väldigt skönt. Det jag kan tycka är att man kanske inte riktigt har spelat ihop ett lag. Det har varit mycket olika startelver, folk som har spelat på lite olika positioner och sånt där. Vad tänker du om det? Nej, att det stämmer alldeles utmärkt. Och tittar man på bakre linjen så är det ju faktiskt så att där helt plötsligt kommer det spelare som inte har spelat någonting och är aktuella för att till och med kan vara aktuella för att starta. För att de har sån klass. Så absolut, visst är det så. Samtidigt har vi velat, vi har tränat ganska tufft vissa perioder och använt matcherna till träning. Och då kan man byta en 8-9 spelare bara för att man ska ha koll på belastningen. Lite lättare att hålla gruppen också då ibland. Även om det inte alltid är så rättvist mot spelarna eller mot laget. Det sägs ju under försäsongen att resultatet inte spelar så stor roll. Men när det gäller prestationen, så bland annat just det här med att man inte har spelat ihop ett lag. Det färgar ju prestationen rätt mycket. Känns det som att man ändå kommer framåt när det gäller just det där med att hur man får laget att spela ihop? Ja, det tror jag. Men jag tror att det upplägget vi hade i år med den typen av matcher inte direkt gjorde det lättare. Vi började ju med att spela en ismatch i Helsingfors som var ett jättelyckat arrangemang, men där vi i princip hade tränat 2,5 dag. Det var väl inte optimalt. Och sen åkte vi när vi spelade i Portugal, i och med att vi har så mycket nytt i år. Kanske inte var optimalt heller att möta två lag som startar sin serie om 2 veckor. Vi låg så pass mycket efter dem och då klart det kan vara lätt att självförtroendet får sig en liten törn. Men ja, jag tror man kanske ska börja lite lugnare och så bygga därifrån. Men samtidigt tycker jag att vi har gått gry i gruppen, vi har positiva tongångar. Spelarna känner själva att det blir bättre och bättre. Så att, ja, nej, det finns väl olika vägar. Men jag skulle nog gjort det lite annorlunda om jag fått bestämma själv. En av de tongivande spelarna när han får spela är ju Kennedy, vår lagkapten. Hur går tankarna när det gäller användandet av honom? För han har ju inte fått spela hela matcher så mycket. Nej, Kennedy är först och främst en spelare i Hammarby som konkurrerar på samma sätt som alla andra. Och är han tillräckligt bra, eller så att vi tror att han gör nytta för att spela 90 minuter, då kommer han göra det. Men jag skulle tro i år att han mest kommer att agera inhoppare med sin spetskompetens. Jag tycker också det som han har utvecklat i år är faktiskt att han har plockat fram den här ännu mer som han har i sig, det här att driva gruppen från sidan och i omklädningsrummet, på träningarna framförallt. Och jag tror också att det är viktigt för oss att vi har en fräsch Kennedy om vi ska kunna få ut det här spetsen som han faktiskt har i sig. Så att det kommer nog bli mycket inhopp, men han kommer säkert starta på matcher också, det tror jag. På en sån här träff så är det ju lager från hela Allsvenskan. Och då är det kanske också läge att börja fundera på hur man står sig mot de andra lagen, att jämföra sig med andra lagen. Hur tror du att vi ligger till jämfört med övriga allsvenska lag? Nej, men jag tror att vi, när det drar ihop sig nu, tror jag att vi kommer ligga till ganska bra. Jag tror att det är ganska många lag som egentligen inte riktigt vet vart de står, men som kanske kommunicerar att de ändå vet det. Och det är klart att vi är lite osäkra. Det kan ju också bli så att vi kommer ha många spelare här som inte har spelat så mycket på försäsongen, så kommer vara med i de första matcherna här. Och det var stor dom och sådär. Ja. Men vi som jobbar med lag, vi kommer ställa ut det laget som vi tror är absolut bäst för dagen, oavsett nya eller gamla meriter eller potential och så där. Vi kommer spela med dem som vi tror är bäst. Och känner du dig redo då för Allsvenskan 2018? Jag tror man aldrig känner sig redo som tränare. Man skulle alltid vilja träna, ha någon vecka till och träna på någonting eller spela någon ny träningsmatch för att möta någonting och så där. Men det är ett faktum, så det är liksom bara gasa. Lycka till! Tack!